skolan är i behov av ytterligare danslärare. Är det någon som ställer upp frivilligt? Jo, det kan jag göra. Jag ställer gärna upp och lär ut någon dansstil. Jaha, vilken dansstil skulle du föredra att lära ut då? En norsk lindy hop, för det är jag jävligt bra på, förstår du. Norsk lindy hop, det existerar ju inte. Va? Vad fan är det du säger, människa? Jo, det visste. Jag har ju dansat det i över 30 år här nu. Det kan du inte ha gjort, för det är en dansstil som ej finns. Det gör det visste. Det kan jag lova och garantera som fan här, förstår du. Jag har dansat norsk lindy hop i över 40 år, tror jag här. Åtminstone 30 år i alla fall. Din jävla god och härlig dansstil det. Nej, det är det inte alls det. För det finns inte. Jo, det gör det visst det. Vad fan är det jag har dansat i nästan 40 år då? Det kan jag inte svara på. Men det är i alla fall inte någon norsk lindy hop. För det finns inte. Jo, det finns det visst. Din jävla skitgubbe. Va? Vad fan i helvete kallar du mig för? Ut härifrån omedelbart! Förrädare! Fuck you! Fuck you!